över scenen. Nu blir det live här. Nu ska vi se. Nu ska jag lämna över scenen till Tepp Lars. Oj, du behöver en assistent, märker jag. Ja, du får berätta vad det är vi ska få vara med om. Varsågod. Ja, Tepp Lars heter jag då. Kommer från Malung i Dalarna. Jag tar med mig min dotter istället. Så jag ska be Kerstin komma upp. Och så ställer vi dig här. Det var så här att för 25 år sedan då jobbade jag på Skansen. Jag var 20 år den gången och jag gick där och satt som stugvärd i de olika stugorna. Jag var klädd i dräkt beroende på vilken stuga jag var i. Och jag kände då att jag vill inte gå här och leka det liv jag vill leva. Så sommaren efter då lånade jag kor och flyttade upp på mormors fäbod. Och det är nu 25 år sedan. Och jag kommer ju från en bygd där det är väldigt mycket dräkter och där det är levande. Jag tycker att dräkt är vackert och därför har jag använt väldigt mycket dräkt. Jag har använt dräkt privat. Jag har använt dräkt i historiska visningar. Och jag har använt dräkt som kuliss, kan man säga. Som förstärkning av en upplevelse. Och då var det så här att för några år sedan på fäboden så sydde jag upp den här dräkten till min dotter Kerstin. Det är en linnekjol. Du kan vända dig om. Kjolen är av äkta IKEA-linne. Och det är maskinsytt så mycket som möjligt. Jag hade tråkigt några kvällar så att jag har handpikerat livet. Men annars så är allting sytt på maskin. Livet har jag dessutom sytt av en gammal hampasäck från militären. Jag har dessutom sytt den så att jag snabbt ska kunna sy in och sy ut. Och det där det sydde jag upp till Kerstin och till hennes kompis för att de skulle kunna vara lite pittoreska ibland när vi fick turistgrupper till fäboden. Det som hände däremot, det var det att den här ungen är miljöskadad. Så för 4 år sedan, då är det varmt väder ute och hon har inga lämpliga kläder utan hon springer in och får tag på den här dräkten. Och då börjar hon använda dräkten varje dag. Så den här ungen har använt dräkt. Så fort hon kommer hem från skolan så har hon dragit på sig den här dräkten. De första 2 åren så hade hon inte skinnförklädet på. Mer än när jag sa att nu får inte du gå med sprundet här. För nu kommer det en turistgrupp. Så nu ska förklädet på. Men för 2 år sedan då börjar hon använda det där förklädet också. Hon har haft lite olika skjortor och sådär. Men i fjol då, i sommar, då börjar hon använda dräktskjortorna. Och det får hon göra för hon väver band till nya dräktskjortor. Och jag tycker att dräkten ska användas och hellre nötas ut. Så det här är Kerstins lagårdskläder på fäboden. Och vi kallar den för lortdräkta. När vi får besökare av turister så är det ingen som vet att den egentligen hör hemma i lagården. Och då ska jag säga så här att hon har inte huvudbonad på sig i vanliga fall. Men jag tänkte att jag skulle passa på att visa även huvudbonad. Hur den kan se ut i Malung. Tar du tag det då? Så, och så kröp du till Janje. Jag kan inte prata svenska med min dotter. Jag pratar alltid malungsmål med henne.
Och då skulle jag vilja ha fram det där andra. De här linnedräkterna, de fanns i Malung. Det har funnits uppsjö av dem. Nu finns det inte så många. För de har alltså använts som underkläder och blivit utnötta. När de hade så här långt hår, eller det hade alla tjejer på den tiden, då lindade man upp håret med röda band om de var gifta, ogifta menar jag, och vita band om de var gifta. Nu hinner inte jag göra det, utan jag ska fuska till det här ändå. Men jag måste... jag måste göra en bra grund för att kunna fästa hatt och allt som hon ska ha på sig här. Ser ni mina svettfläckar under armarna nu? De syns inte. Nej, bra. Insåg igår att jag inte kunde ha en vit skjorta idag. Det här är alltså istället för att linda håret. Jag kommer att klä upp henne som en brudpiga. Eller en ladbrud. Och 2004 så gjorde jag Sveriges, eller TV:s Lucia. Sveriges mest hatade och omtyckta Lucia-tåg. Aftonbladet la upp en sån här man fick kryssa i. Vad man saknade mest när man hade sett det Lucia-tåget som var inspelat i Malung. Jag hade rekonstruerat ett Lucia-tåg från 1860. Och då fick de då säga om de, vad de saknade. Om det var Lucia-sångerna, om det var stjärngossarna eller de vita klänningarna. Det fanns ingenting om man tyckte att det var bra. Då får vi då leka att Kerstins hår är uppbundet här. Då lär vi få med sisol. Jag var om igår och skulle köpa kammar för att sätta upp håret. Det finns inte att köpa, så det är ganska omodernt just nu. Om det är någon av er som använder kam i håret så vet ni att ni är omoderna just nu. Så har hon en röd bindel. Strykband. Visst heter det så. I Malung kallar vi det för rödbindel. Och eftersom malungsmål är mitt första språk så... känner mig ibland handikappad när jag måste prata svenska. Nu lär du 78. Och det här är för att dölja håret. Och det var ju syndigt att visa håret. 1846 så kommer en predikant som heter Erik Jansson till Malung. Han predikar syndafrihet. På bara någon månad så får han ett 50-tal personer att emigrera till Amerika. De säljer allt de har. Och folk... följer med honom till Amerika. Det blir stora tragedier i gårdarna. Man till och med binder folk för att de inte ska följa med i
Erik Jansson. I och med att han predikar syndafrihet, han hade mycket tok för sig också. Bara de kom till Amerika så blev han mer och mer despotisk och hemsk på alla sätt. Men så länge de var i Sverige så predikade han syndafrihet, vilket gör att kvinnorna som reser från Malung, det finns beskrivet hur de tar av sig hatten till Malungsdräkten när de åker över Gärdån och släpper ut håret för att visa att de har gjort slut med Svenska kyrkan. Så tar vi sjalen. Är det någon av er som undrar över något? Jag kommer att sätta på Kerstin ett bruddiadem som vi i Malung kallar för lad. Och såna här lad finns det väldigt, väldigt många bevarade. Och enligt tradition så ska de här ha använts av brudpigorna under själva bröllopet. Och på andra bröllopsdagen, då hade bruden lad på huvudet. Måste vi se så att det här. Eller om bruden var en änka till exempel, så hade hon lad på huvudet. Nu är det bara så att jag tror inte riktigt på det där. Jag tror att man använt laden oftare, för det finns alltså för många bevarade lad. Det vill inte som jag vill. Och på 1860-talet, då hade i alla fall Lucia-tågen i Malung såna här tärnor. Så. Och då såg Lucia-tågen ut så här. Man hade en Lucia som var klädd i malungsdräkt med krona på huvudet och slöja. Och hennes tärnor hade såg ut som vanliga brudtärnor, som vi kallar för brudpigor. Och det var så de såg ut, ungefär. Ja, det var nog min presentation av mig och Kerstin Barnett då. Tack så oerhört mycket, Kerstin och Lars. Tack. Tack. Har alla tagit nog med bilder nu på Kerstin, eller hur är det? Eller vill ni fotografera mera? Det var så. Passa på nu. Eller du kanske kommer ha det här på dig en liten stund. Ja, det är bra. Ja.